Gör i ordning här. Vad ska jag göra? Men... Flytta kulor och krut hit. Skitkula! Alla dessa kulor är gjord för att skada, men det... Den vill skada. Lilla rackare. Den ska vi spara. Är det tyskar eller? Jag har inte fått rapporter om motsatsen. Brukar du få rapporter? Så då är det tyska då. Ska vi skjuta då eller? Jaha. Här, mitt i brinnande Tyskland, har vi, och jag menar vi, möjlighet att avsluta kriget. De kartor som har lett oss hit har jag hållit hemliga för samtliga, då vi dag som natt passerat genom fiendeland. Jag har även dessa order. Undertecknad av konung Gustavus Adolfus själv. Jag har personligen erhållit dessa order ur konungens hand. Förstår ni vikten av uppdraget? Om vi utför detta uppdrag så kommer ni alla att bli rikligen belönade. Och jag, general. Om vi däremot återvänder till den svenska armén utan att ha utfört uppdraget,
så kan samtliga närvarande räkna med att i bästa fall bli hängda. Ner i röret nu. Ska du få lutta det lite. Så med dessa order ska vi utföra detta uppdrag. Fram! En order är på sin plats. Men gör vad ni finner lämpligt, löjtnant. Sergeant! Jävla skott. Turskott. Det var fan inget turskott. Du håller käft. Annars får du inte vara med när jag och löjtnanten sätter på fröken Beatrice. Det tror jag inte kaptenen tillåter. Vi kommer aldrig överleva det här. Nej. Vi sticker. Satan heller. Han kommer ju döda oss. Han dödar oss om vi sticker. Jaha. Kanonjäveln är borta. Satan, satan. Satan, satan. Satan! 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 Tomt. Han. Löjtnant. Jag förstår inte. Vad är våra order? Herregud.
Kapten. Helvete! Vi måste få reda på våra order. Jag vet våra order. Vi måste ta reda på våra order och var vi är. Jag vet var vi är. Och du, rest, du har någonting att säga om fröken Beatrice? Jag har följt efter länge. Kommer du kungens tält? Varenda morgon i flera veckor. Konungstält. Och konung satt under Gud. Vi har en sjöka ibland oss. Som har förridit vår kon med sitt smutsiga sköta. Kungaknullerska. Våra ord. Överenskommelse mellan Svea rike under konung Gustavus Adolfus och Albrecht från Wallenstein. Hertig av Friedland, huvudbefälhavare över den kejserliga armén. Dela upp Tyskland i två delar. För att bekräfta alliansen för all framtid. Giftermål mellan Wallenstein och Beatrice Hamilton. Giftermålet ska bevittnas av protestantisk präst. Skulle jag bevittna vigsel mellan en sjök som har besudlat vår konung och papisten Wallenstein i katolik? Nej! Det är hädelse! Dubbel hädelse! Det måste vara ett jävla ligg. Dig ska vi sätta på. Nej! Ni rör henne inte. Ni rör henne inte. Nej! Nej! Nej, nej! Har någon börjat? Såja. Kräver sin man att föra befäl. Jag tror du är färdig här. Jag måste göra något. Satan heller. Fan är kvinnan? Jävla patrask! Vem i helvete tror ni att jag är? Vem i helvete tror ni att jag är? Vem på fantaskan?
Vem fan är det som skjuter på oss? Ni ser till att få tag på den jävla asen! Iväg! Stanna! Var är den jävla armén på väg? Ta order av en kvinna. Idiot. Iväg! Ta hand om den jävla kanonen någon gång. Kunglig finkuk finns inte här. Nu ska du få smaka fulkuk! Det är för fan kungens frilla. Jag är inte kungens frilla. Håll käft! Du och jag. Du kan skjuta en obeväpnad man. Men en obeväpnad kvinna kan man våldföra sig på. Huh? Du måste vara dum i huvudet om du tror att jag knullar kungen. Nej. Hans majestät. Och jag har planerat det här. Uppdraget. Giftermålet. Fredsfördraget i veckor. Nej. Det är mitt offer för att få slut på det här kriget. Mitt! Ingen annans! Va?
Vad gör ni här? Va? Vad gör ni här? Vi ska spränga Wallensteins fru. Vi ska spränga hans nuvarande fru. Har Wallenstein en fru? Isabella Katarina Wallenstein. För att bereda plats för er, fröken Beatrice. På vems order? På vems order? Direkt från kungen. Det här uppdraget är avslutat. Det är alltså! Du vägrar att lyda kungens order. Är du för trång för den kejserliga arméns överkuk? Släpp bössan, prästjävel. Det här uppdraget är avslutat. Ingen mer dör. Du ska göra som kungen säger! Hurra! Hurra! Yeah, I don't know.